lagkapten för de svenska mästarna. Det känns väldigt gott att vara det. Varför vinner Olympic Göteborg SMU? Vi har tränat mycket hela vintern. Och vi har peppat varandra och haft kul har vi haft. Vad har varit höjdpunkten? Det är publiken, tycker jag. Och sen SM-guld. Det gör ju mycket. En klassisk fråga, Kjell. Hur firar man det här? Snabbt hem till Göteborg. Det är så. Och en whisky i denna.